God morgon, god morgon. Vill du ha vatten? Är ni vakna, tjejer? Då var det dags för frukost. Typ. Då var vi redo. Kopplade och klara. Då sticker vi. Så, då är vi på The Glass Factory. Här var vi för 2 år sedan och det var jättetrevligt, så att vi kör en favoritrepris. Vi visste att det var en bra parkering, så vi körde på det. Oj, är det skarpt ljus? Är det husmor? Fika dags. Vad är det här? Floppen är nedtryckt i en babysgunge. Kan du inte bära den? Nej. Det får vara min hand. Varmt, varmt. Men vad gör du med din baby, Siri? Håll upp en ner. Jo, tack. Varmt inne. 100 grader. Minst. Några barn behöver lite mat. I bilen är det 100 grader. Ja, det kan jag tänka. Nej, men var det? Lite shopping igen, ja. Var det så, ja, dags att leta upp en ställplats. Vi har spanat in en med el den här gången. Så vi har lite massa grejer som behöver laddas nu. Lika med mobiltelefon. Och så har hon köpt en meter popcorn. Varmt som tusan. Jag har hittat fram till ställplatsen i alla fall. Nu står vi utanför. Vi går in till fots först och kollar om det är plats där. Så ut det var väldigt mycket folk. Så ja, parkerat och klart. Ben på grej. Vårt vattenpass hade pajat i värmen idag. Men det går att ladda hem sådana appar nu, så det löste sig. Ja, lite grillning får det bli idag. Vad ska vi grilla i hjärtat? Sonen får grilla, han ska grilla hamburgare. Mm. Och jag får den ärofyllda uppgiften att tvätta gallret. Följde med en grill till husvagn, så det var ju nice. Vad ska vi äta för någonting, Siri? Jag vill
vi stoppa pil. Det är när barnen fått varmeslag om jag har ketchupen i läsken. Går det bra, Lisa? Ska du prova den på hamburgaren också nu? Yay, det blir bättre. Jag vill se. Det här. Är den god? Friluftsfrämjandets camping. Och man kan betala med Swish. Och så kan man stoppa in pengar här i lilla skåran. Nu ska vi gå och bada. Stranden. Ja, ja. Jag hoppas den är lite mysigare än förra. Då blir man liksom inte ren när man var färdig. Det måste vara ren av vatten i alla fall. Japp. Ja, när man måste vatten. Var det roligt, Siri? Det är superroligt. Var det superroligt? Supertrevlig ställplats här. Där är toaletter, där är en dusch också, men den verkar vara låst. Sen är det ett omklädningsrum, sedan liten trevlig strand här med bryggor också. Nice. Råkade den med dig? Så ja, det var allt för dagen. Jag har varit ute och gått med Siri i sjalen och nästat henne. Och skrämt livet ur några EPA-killar när jag försökte förklara för dem att de hade ljuset tänt på bilen på parkeringen, men de fattade inte skånska överhuvudtaget, så jag vet inte. Men nu ska vi lägga oss. Natti, natti!